Jag är ganska nervös över hur det här kommer att arta sig. Ja, nej. Ja. Med tanke på att mina föräldrar tror att jag är på Miss Teheran-tävling. Pappa, lägg undan pistolen. Du kan väl prata först. Pappa, jag ber dig. Det var så naturligt direkt. Som att vi hade pratat. Men gud, vad är det här? Då kände jag att min magkänsla... Den sa mig rätt. Nej, jag säger inte. Kolla på det här. Den som inte får ros kommer knivhugga honom i halsen. Vad sa du? Vänta, va? Inte ros? Ah, okej. If you had it all, and nobody to call. If you had it all, maybe then you know me. If I had everything, because I had everything, but no one's listening, and that's just fucking lonely. I'm so lonely. Mina damer och herrar, jag kommer inte göra mitt vanliga YouTube-intro idag. Nej, vad sjukt det är. För idag är inte en vanlig dag. Ja, det är jubileum. Det är säsongsfinal. I Bachelor! Wow. Och det är det, vi har ägnat, jag vet inte hur många veckor, jag vet inte hur många videos. Alltså. Men ni har älskat det, ni har kommenterat, ni har skrivit, ni har hört av er. Och vi är väldigt ledsna för att Bachelor är slut. Mm. Och idag ska vi få veta vem som får den sista rosen. Mm. Det är lite förlossningsdepression kan man säga. Ja, men det är lite så separationsångest. Ja, det är sjukt det här. Alltså. Men dagen till ära så har vi två saker vi ska göra innan reaktionsvideon börjar. Först så ska jag sjunga en låt som jag har skrivit. Och sen ska vi också kolla på någonting. Men först... Okej, jag får höra. Det har varit roliga veckor. Vi är tacksamma. Vi är glada. Nu. Jag och Behrus, känns som aktalacken, har suttit här och garvat åt Sebbes snacke. Alla brudar som vill ha killarna, de är beredda att slå oss, och till och med att packa skit för Agelos. Och vi får älska Bachelor, och vi älskar Bachelor. Och Simon och Sebbe, vi kommer älska er för evigt. Jag hoppas ni tar ledigt. Och till alla tjejer, besök psykolog. För alla ni som inte har fått ros, ni har skämt ut er. Och era familjer kanske kommer kasta ut er. Vi älskar Bachelor. Vi kommer sakna Bachelor. Må ni vila i skit. Tack så mycket, tack då. Kan man köpa biljetter till den här fulla konserten? Alice reagerade på Bachelor med bara on tour. Det har varit en riktig resa där. Ja, det var sjukt. Vi ska rulla ett klipp från några utav den här resans bästa ögonblick. Vet du vad? Jag har inte ätit. Men... Ja, alltså, jag kommer ifrån Arcturus, min hemplanet. Ah, okej. Okay. Jäklar, vad roligt. Som sin hemplanet, ja. Jag är ny här. Kan jag få snå det sen? Det är klart. Bror, vad är det? Pappa Stefan Löfven, eller? Jag har faktiskt en överraskning idag. Jag har med mig min farmor Angelos som kommer vara här och... Tjena, bara de hyrt innan den här killen. Aldrig över min döda kropp att hans farmor. Och tanken är väl idag att vi ska skörda lite grönsaker. Han ringde din kusin Angelos. Han bara, bror, du kvar din trädgård. Han bara, jag har fett billig arbetskraft. Kom, vi ska skörda grönsaker. Det kommer fyra svenska brudar alltså i högklacka. Jani, vi låter dem plocka årets skörd av mina gemmer. Vi bara gör en tillbaka blick. Okay. De sitter alla tjejerna. Ja. Kallas, de får sina namn uppräknade. De är superglada. De gör sig fina. Psh, psh, Sen, de kommer. De har plockat sallad med hans farfar. Har du haft det mysigt? Får jag en puss? Löfte redan nu. Som jag har. Kärlek, ett spektrum av känslor och attityder. Om jag går in på Google och jag skriver kärlek,
Kärlek är ett spektrum av känslor och attityder som allt han säger. Och vänta, det kommer. Okej, sen nästa. Den där dikten, den var från Interflora. Skojar du? Så om du så här, långsamt, lite slow motion nu, lyfter så tar jag bilder längre. Vem är den här killen som är från bröllopdirekt.se? Titta på varandra. Han var käften och tittade på varandra. Hon bara, så, hon bara stackar, det är säkert inte bekvämt. Hon bara, kan jag få en kiss? Nej! Men, nej, jag kanske inte har den smidigaste nacken i Sverige. Jag önskar... Skojar jag med dig? Fy fan vad sjukt alltså. Det har varit många, alltså många gånger jag ville dö. Alltså det har varit så jävla, vilken jävla resa det har varit alltså. Ja, det har delat med dig faktiskt. Ja, detsamma. Jag är bara lite ledsen som sagt. Och sen är man lite spänd på vem fan det är som inte händer alltså. Då är det en person som ska få en ros. Mm, då kastade ju varandra rätt frejdigt på senaste. Om ni inte har sett de andra avsnitten, kolla på dem. Men, det är sjukt. Det som händer i dagens avsnitt, det är först och främst att killarna ska träffa tjejernas föräldrar. Jag antar på FaceTime. Herregud, Och sen så är det finalceremoni, hörni. Okej. Okay. Må bästa kvinna vinna. Och hoppas ni får en ros av Behrouz. Spring! Spännande. Från Simon och Sebastian. Oj, ursäkta. Nej, men nu är det någonting. Vad är det som händer? Hej tjejer. Det har varit underbart att få presentera er för våra familjer. Idag tänkte vi att ni skulle få presentera oss för era. Nej! Oh my god! Nej, jag börjar gråta. Jag börjar också gråta då. Oh my god! Vänta, har jag missat någonting? Varför är alla tillsammans superglada? Så att de har en stor relation tillsammans. Alltså, jag hade blivit sönderstressad av det. Men jag har tänkt på en grej. För att det finns vissa, alltså typ Armina och Chilera. Mm. De har ju, vad jag antar, är babbeföräldrar. Mm. Det kommer, han kommer hamna på helt, alltså, det kommer i förhör. Tänk dig själv. Ursäkta, Sebastian. Du ska gifta med Armina. Har du hållit med någon annan? Exakt. Armina, gå bort. Jag ska prata med Sebastian själv. Dude, jävla idiot. Pudi, jävla idiot. Kom, jag ska prata med dig. Skicka dina tre lönespes. Är du första? Adi, du kommer bli utgång. Han säger, har du fast anställning? Han kommer säga, Armina berör mig i hjärtat. Och jag jobbar ju på, jag jobbar med medicin. Han bara, jag tror det. Jag är så stel i nacken. Jag kan inte se om jag har fast anställning. Han bara, han ska försöka finta hennes farsare. Hennes, han vet inte, Iran är det smarta. Han kommer, jag jobbar på medicin på AstraZeneca. Aha, du leker smart. Ursäkta Sebastian, hela Södertälje jobbar i AstraZeneca. Du tror, jag tror du är biokemist. Du jobbar i jävla lager. Det här var väldigt kul. För er som inte fattar, i början av Bachelor så fick då produktionen det få att Sebastian ser ut som att han jobbade som Einstein och just när han det molekyler och grejer. Men han jobbade på AstraZeneca i Södertälje. Och jag tror i början, jag bara, ej, han är ändå smart, han har värsta jobbet. Sen fick 100 DMs, de bara, hela Södertälje jobbar där. Ni påstår, ni förlänger jag påstår. De packar dina varorna. Det är typ det. Så det är, men så det ska bli kul att se. Bara, för jag kan tänka mig så här, nu vill inte jag så här, var så här dömande och så här blattar invandrare svenskar. Men det känns som att en svensk förälder, åh vad kul, han är det bra där borta. Bror. Då, alltså alla de är utländskt bakom, de kommer göra UC-kreditkontroll. Det är bara det handlar om. De kommer kolla igenom allting. Ja. De var jättetrevliga, men nu går vi ska prata. Ja, jag har sett den filmen förut. Nej, men när jag hörde brevet idag, jag blev ju väldigt emotionell. Man längtar ju verkligen hem till sin familj och sina vänner. Så att, ja, men jag blev jätteglad, men jag fällde lite tårar. Nej. Men det måste vara FaceTime. Ja, men ändå. Ja! Det har aldrig gått så här lång tid sedan jag pratade med min familj. Jag är så taggad för idag. Och jag är så glad att Sebastian ska få träffa dem. Men förstå min pappas chock och bara, Simon, heter du inte Sebastian? Åh, gud.
Jag känner verkligen att jag behöver den här dejten. Att få lite extra pepp och bli lite boostad. Så att den här dejten betyder jättemycket för mig. Nu ska vi gå och göra oss i ordning. Ja. Kul att se dig. Hej. Hur mår du? Jag mår bra. Själv? Ja. Lite pirrig. Ja, jag är nervös. Är du det? Ja. Det är väldigt nervöst att Simon ska fatta min familj. Jag vet inte vem av oss som är mest laddad. Faktiskt. Jag är nog mer nervös nu än när jag skulle träffa hans brorsa. Men vi kör. Hej. Hej. Hur mår du? Hej. Ska vi slå oss ner? Ja. Vi ska ju nämligen ringa dina systrar. Jag är ganska nervös över hur det här kommer arta sig. Ja, nej. Ja. Med tanke på att mina föräldrar tror att jag är på Miss Terran-tävling. Pappa, lägg undan pistolen. Vi kan bara prata först. Pappa, jag ber dig. Den är inte riktigt som fast. Pappa, jag ber dig. Ta det sen. Välkommen till familjen. Tack så mycket. Och det här är så jobbigt! Välkommen till familjen, säger jag. Exakt. Som att det är klart. Det är som mellan din dotter och tre andra. Vi får se. Jag har hånglat med allihop så jag vet lite vad som är så. Exakt. Fan, det är så konstigt där. Jättemycket. Så fina. Att bara få höra mina närmaste röster, se dem. Min mamma, min pappa, min bror, min bästa kompis. Gud. Åh, det är så mycket lycka inom mig just nu. Hej, hey, pappa! Hej! Hur mår ni då? Bra, hur mår du? Vi mår mycket bra. Armina har pratat mycket gott om er båda. Jag blev jätteglad. Jag har verkligen saknat dem. Hej! Hej! Hur mår ni? Vi mår hur bra som helst. Hur mår ni? Vet du vad som är fucked i det här? Vet du vad som är så fucked i det här? Det är att träffa sin partners familj. Mm. Det är ett steg. Det är ett ganska stort steg. Ja, jag vet. Så att de här, jag tror att det här kommer göra att tjejerna känner ännu mer. Alltså min. Ja. Alltså jag kommer ihåg, commitment. Mitt ex. Första gången hon sa jag älskar dig till mig. Det var efter vi hade varit hos några av hennes släktingar och så hade vi käkat middag med dem och hängt med deras barn och så här. Och efter det så hon det var, för att det gör att det, man bygger ett band. Ja, absolut. Nu skulle vi göra med tre olika familjer. Det är sjukt. Det är liksom, men alltså ja, det är också så här konstigt steg av produktionen, för det är också, alltså det bara rör till den ännu mer. Tänk alltså dig så här, det står två tjejer. En av dem ska få sista rosen. Mm. Båda tjejerna är i samma, för att de här killarna, de ger ju inte mer eller mindre till någon annan. Mm. De ger hela sitt hjärta till båda, så båda tror att det är de mot hela världen. Så att sen när det är två personer kvar, då kommer de stå så här. Tänk dig själv, det är du och jag. Och sen den här kameran, den ska göra varsin ros. Vi båda tänker, han har träffat min familj. Det måste vara jag. Och sen så får den andra rosen. De låter dem klättra lite högre upp i stegen, så fallet blir hårdare. Ja. Den som får inte får den sista, den som får, kommer tvåa, den äter mest skara i det här programmet. Fy fan, vilken ångest. När jag ser dem i skärmen, jag har inte sett dem på så länge. Det är så mycket känslor. Och jag är så överlycklig, det går inte ens att beskriva. Min syrra, min bror och min pappa. Hur mår ni? Ni mår bra. Hej Simon. Hej på er. Ja, vad bra. Jag var lite orolig att du inte skulle veta vem jag var. Det är inte Sebastian som ni ser. Men jag bytte team i halvlek. Jag älskar att garva jag sig. Han bytte killen. Han ser kul ut det. Ja, fy fan. Men jag måste bara säga. Det sjuka med det här. Det känns inte som att det är så mycket kvalitetstid för killarna. Det är bara tjejerna som ändå har saknat sin familj. Egentligen. Vad ska de säga? Men jag tror familjen kommer ställa frågor och grilla killarna lite. Eller jag hoppas det. Det är väl det man gör när man, alltså om jag har tjej och går hem till hennes föräldrar, då är ju förhoppningen att de ska ställa frågor och så ska man ställa in sig själv. Jag är väldigt bra på det, föräldrar dör för mig. Jag har aldrig varit med om att någon presenterar mig med deras föräldrar och de inte har tyckt om det. Jag kan tänka mig, du är så här snabb också. Du gör sådana här låt med gitarr och grejer under middagen och ställer in dig själv. Nej, men jag gör behov, det är som telefonförsäljning. Alltså det är att jag gör behovsanalys och sen jag ger om det de vill ha. Det är väldigt enkelt. Du får tre, sen du går på avslut. 3-6 månader. Jag träffade ju min syster och mamma igår. Och idag får jag träffa er. Så det, nu är det omvända roller lite. Ja, jag blev söndergrillad igår, kan jag meddela. Det är ju min lilla familj. Ja, exakt.
Men om det skulle vara så att du och Ida blir ett par, hur tror du att du hade gjort för att få henne att känna sig välkommen? Väldigt bra fråga. Nu när du har lärt känna Elvira mer, vad är det liksom för egenskaper hos henne som du uppskattar? Framförallt så skulle jag säga att hon är skrämmande lik mig. Känner ni att ni har liksom delat mycket i vardagen eller? Jag kände väl, jävlar vilken rolig och härlig tjej. Och hon är jävligt skarp. Man får väldigt mycket utbyte av att prata med henne. Det kan jag intyga, att man får ofta veta vad Nora tycker. Ja. Och gott och ont. Hur hade du hanterat om det var så att din partner var i en motgång i livet? Det är en sjukt bra fråga för man vill ju alltid... Simon, han var ändå lite... Han hade lite flyg. Det var bra. Sebbe, brorsa, hans maskineri, det blev fyllt av grus. Bild av stenar. Ja, just det, den där frågan. Ja, den tänkte jag. Det är en bra fråga. Nej, men hon berör mig exakt. I arslet. Jag har en tunnel just nu. Jag hörde inte vad du sa. Val. Hur tror du framtiden för dig? Här, du fast avställning. Hur tror du och det känns när jag tar fram gun? Låt ta fram den här. Smartare eller snyggare i livet? Smartare eller snyggare? Ja, oh, det är jättebra fråga faktiskt. Bra, byt intro! Byt kanal! Åh, jättebra fråga! Exakt. Men det var också, jag ska svarsa, Arminas farsa. Vill du bli smartare eller snyggare i livet? Alltså, hennes farsa påminner om min farsa. Ja. Bror. Sebbe, han behöver hjälp alltså. Han måste få någon som kan ge hjälp. Han behöver en konsultation i social kompetens. Han behöver en talman. Ja, exakt. Det är Sebbe vi vill säga. Att han vill vara både smart och snyggare. Han är det bästa i båda två. Försöka hämta någon. Magdalena Andersson, hämta någon. Men det finns ingenting charmigare och gulligare än en äldre man från Iran. Ja, jag vet. Jag kolla vad glad han är, farmor. Vänta bara tills han har sett på knappen. Vänta tills han har sett min farsa. Det är rus! Jag vill lära, jag är en... Jag är bliven nu... Men bror, han har fått en stroke! Jag vill att... Du, ja, jag är bliven, jag är du... Alltså, brorsan, vad... Är det här bilden som vi har passat här på? Okay, vad tror han tänker? Bror, det här jag är... Jag tror han svingar för sitt liv. Bror, alltså han tänker så här, vad var numret till den där akuten som kunde hjälpa mig för att lösa min skit just nu? Mm. Simon hanterar det här jättebra. Mm. Ja, det måste jag ge Simon. Av det vi har sett. Jag är positivt överraskad. Ja, faktiskt. Men Sebastian... Jag trodde Sebbe skulle vara lite mer... Då kör vi! Ja, ja, lite, fan, nej, men det är bra. Lite ja. Säljig. Ja, exakt. För han låter som en han säljer begagnade mask. Deras familj kom hem med, vet du det, mobilabonnemang och telefoner och skal och grejer efter det samtalet. De bara, vem fan har skickat så här? Ja, men du köpte den när du pratade. Ju äldre man blir, desto mer smartare vill man bli. Ja, det är väldigt spännande. Om du skulle få ge mig någonting som du skulle vilja förbättra med dig själv, vad skulle du säga då? Fan vad bra frågan istället. Vilka smarta tjejer. Dina änglar här. Det här är skarpa människor, det märker jag. Oj. Vet du hur du säger till någon att de är dumma i huvudet? Att du tycker det utan att du säger det. Wow! Vilka smarta människor. Två skarpa tjejer här. Jag ser att ni alla är jättesmart. Alltså alla ni tillsammans. Ni är en jättesmart person. Wow! Men alltså... Han vill ju köpa sig tid för att kunna säga. Ja, det är det. Det är som någon när man bara säger såhär, vad är 7 gånger upphöjt i lalala i Erifik? Man bara, vad sa du? 7 upphöjt i... Och sitter man och försöker tänka ut någonting. Det är exakt det som gör det. Kris. Tuffa frågor nu. De här tjejerna vet hur man grillar. Alltså, känner du att du kan typ separera dina känslor för tjejerna? Det är bra fråga. För att i början var det väldigt extremt. Men ju längre resan har gått, desto mer känslosamt. Chilera berör ju mig. Lyssna på mig väldigt noga nu. Om han säger den meningen om någon annan tjej i något annat sånt här FaceTime-samtal, då har jag tappat all hopp. Då är det här, då är det inte grus i maskineriet. Det finns inget maskineri. Okej, okay, det är tomt. Nej, du får inte. Bror. Alltså, det är synd att deras familj inte kunnat sett det här innan. Ja. De bara, men du Sebastian, det där berör. Och du sa till de andra, manager, den andra hon du sa beröra. Trodde jag är dum? Verkligen. Ja, men vad fint. Bror, de köpte den där direkt.
Det var att de inte har hört det förut. De var skitbra. Så ja, ja. Wow, hon också säger, jag fick bekräften att Sebastian är godkänd om det blir vi i slutet. Jag är brorsan, det där kommer att godkänna det. Det kommer att dras in minst lika fort när han säger det. Det finns ångestdagar. Om det skulle vara jag och Sebastian i slutet så är han godkänd. Och det var en väldigt viktig och skön bekräftelse att få idag. Nu kan jag alltså utan tvekan se att vi blir gamla. Och det är det här jag menar. Det är det här momentet bygger. Och då kommer fallet bli sig 10 gånger hårdare. Det är lite, ja. Jag kan klandra produktionen, men det är lite halt gjort liksom. Det är lite hårt gjort. Ja, nej, det här är taktiskt. Det här är också återigen, bror, produktionen sitter och gör koordinerade attacker på folks självförtroende och självkänsla i 39 avsnitt. Det är det som pågår här programmet. Jag har fått bra intryck av Simon, det måste jag säga. Tack, skönt att höra. Får vi ses snart, om en vecka eller så. Ja, gud. Jag saknar er jättemycket och jag älskar er. Hörde du hennes farsa? Han är på avsnittet. Han bara, ser du för det nästa vecka tisdag? Ska vi se då eller? Ja, skitbra. Ja, men förvänta mig att det blir ny då. Det är väl inte roligt till någon av de andra tjejerna, Simon, eller hur? Nej, exakt. Döda dig. Oss emellan. Jag känner mig mycket mer säker på Simon. Ja, men nu känns det på riktigt. Det känns som att det här är faktiskt någonting som skulle kunna funka hemma. Och det är jäkla härlig känsla. Det verkar vara en jättegod kille, Simon, så vi hoppas vi får se mer av dig. Du verkar superhärlig allihop också. Hej då! Hej då! Vi ser hur man ligger på. Nej. Åh, herregud. Hur känns det? Även jag är så lycklig. Alltså, det var jättekul, verkligen. De verkar jättehärliga. De är verkligen det. Och de verkar gilla dig, så att jag är jättenöjd. Ja, jag också. Jag både tror och hoppas att jag gjorde ett bra intryck hos familjemedlemmarna och vännerna. Jag vill ju verkligen komma nära min partners familj i framtiden. Hur mår du? Bra, du är lite pirrig. Jag är jättenervös. Jag hoppas att det jag får av den här dejten är bara kärlek från de som betyder mest för mig där hemma. Jag känner väl att det är lite tungt fortfarande och jag har inte pratat med Simon. Så att, ja, lite nervös är det ju såklart. Vi måste berätta vad det är som har hänt här. För det tror jag inte tagit med. Om ni såg förra avsnittet, då såg ni att det var någon som hade skrivit: är det någon här som har gjort någonting med Simons kompis? Och i så fall, hon bara, ge mig laxen. Och hon bara, käften, skit i den här frågan. Ge mig maten. Nu så har Elvira gått till Simon när de är 3 tjejer kvar och bara, Simon, det var Matilda, det var på Aya Napa för 10 år sedan. Och hon tog Matilda och kastade. Och Elvira har vetat det här sedan avsnitt 2. Och hon säger det, hon bara, jag förstår inte hur Elvira kan ta upp det här nu när vi är 3 pers kvar. Och med det sagt vill jag säga, Elvira, du är ett geni. Du är sjuk i huvudet och ett geni samtidigt. Men det är väldigt hemskt och mörkt drag. Men det är också otroligt taktiskt. Så hon sätter grillöns huvud. På samma sätt som Elin blev kastad under bussen förra avsnittet. Och nu så är hon lite rädd för hon har inte pratat med Simon. Nej, fan. Ska vi ringa upp då? Ja, vi kör. Nej, skit. Nej, du behöver inte göra. Oj. Hallå. Hur är det? Jo, det är bra. Hur är det med dig? Ja, det är bra. Det är lite mycket just nu. Oj, detta var jättejobbigt. Nu får ni grilla honom lite så jag kan andas här. Gud. Det blir ju helt plötsligt väldigt verkligt för oss. Man har ju levt i en bubbla, kan man ju säga, minst sagt. Och ingen kontakt med någon trygg punkt hemma. Så det blir väldigt emotionellt. Jag mår bra, jag lovar. Varför är Simon smart helt plötsligt? Alltså, han säger alltid on point. Bror, alltså. Vad är det här? Värsta pojkvänsmaterialet. Vad har man lagt i hans konflikt i morse? Han är bara, Simon, hatten av, du. Det här är fantastiskt. Jag är lite känslokaos bara, men ja. Det var väldigt mycket känslor idag som tyvärr har bara liksom exploderat i mig. Och kände väl att när jag satt här med Simon så kändes det som att han förstod att jag inte mådde helt bra. Det var jätteskönt
skönt att få se er. Hon har pratat jättegott om er, så det är väldigt roligt att få ett ansikte på er också. Ha det så bra nu. Ta hand om er. Oj, nu börjar hon gråta. Så ja, där kom du. Perfekt. Hej då. Åh, gud. Jag kände redan när jag mötte upp Matilda att hon var otroligt nervös, och jag hade en känsla av att det nog inte bara på grund av det här videosamtalet. Nej. Nej, det är lite tufft i huset nu. Om hon säger till honom nu att Elvira kastar mig under bussen och bara, alltså för Simon, han gillar inte sånt. Mm. Det var någon som tog en svart ros i början av programmet, och då kunde man sno en dejt och han skickade hem den personen. Är det så? Ja, han känns ändå någorlunda principfast. Det ska bli väldigt intressant att se. Ja, men då borde hon ju ändå se det. Ja, då kanske hon kan liksom balansera om ut. Om hon är smart, då säger hon det. För att göra gärna counterattack. Framförallt efter igår, när man kommer hem efter världens drömdejt. Och ja, det tog typ en halv sekund. Sen så, så var det borta liksom. Det har liksom kommit upp en grej som hände för 10 år sedan. Och jag vet om att Elvira har tagit upp detta med dig. Att jag hade något att berätta för dig. Jag känner absolut inte liksom att du ska behöva berätta någonting du verkligen inte vill prata om. Nej, och det är där problemet ligger i, att det var verkligen ingen stor grej från början. Jag var 15 år och var i Ayia Napa. Det är liksom, jag vet inte ens vad ni har för relation idag. Mm. Jag vet bara att det är en gemensam vän. Mm. Men det som jag mest ont nu, det är att det här kommer fram nu. Och att Elvira själv berättar att det är hon som har ställt frågan till mig på middagen. Så att jag har inte haft något eget val till detta. För mig så har detta inte betytt någonting. Jag har också ett förflutet. Mm. Och det är så här, gjort är gjort. Vad fan ska man göra åt det? Mm. Kände vi varandra för 10 år sedan? Nej. Följde du inte med på Instagram? Nej. Nej, det gjorde du inte. Vad fan spelar det för roll då? Nej. Nej. Det var lite det jag kände också, men... Hon gjorde det bra. Nu är frågan om han kommer agera på det. Hon gjorde det bra. Jag tyckte han skötte sig jävligt bra också. Bro, Simon har stoppat upp. Nu har han stil alltså. Nu har han bara fått stilpoäng till och med. Ja, det är ytterst. Vi är liksom, för Sebastian, han har också skitit i det blå skåpet, program efter program efter program. Vi har liksom inte haft något annat val än att reagera på det han håller på med. Mm. Så Simon har hamnat lite i hans skugga. Mm. Och här så trider en stök. Ja, han har gjort det riktigt bra alltså. Ja, vi är imponerade. Han hade smör i munnen. Mm. Det känns bättre nu när jag har fått prata med Simon och verkligen fått förklara vad det är som har hänt. Simon förstår mig till 100%. Det enda som gjorde ont i mig, det var att han säkert mådde skit av att jag satt där och var ledsen. För han är en människa som bryr sig så himla mycket. Så att det är nog inte roligt för honom idag att se mig så här ledsen. För att ja, han vill nog bara så här, att jag ska bara må bättre. Men det går ju liksom inte på en sekund. Så nu... Nu har de kört sina. Ja, nu alla tjejer vill spendera resten av sitt liv med de här killarna, för de har nu träffat deras familj. Mm. Nu ska folk elimineras. Mm. Först ska vi kolla på de 2 första som åker ut. Och sen är det bara 2 kvar på varje kille. Vem tror du åker ut först då? Och från respektive. Armin åker ut. Först? 100%. Jag tvekar inte ens. Vadå då? Efter att hon gjorde U-turn mitt i programmet. Okej. Okay. Och Nora åker ut. Som ni vet så har killarna rosor som de kommer dela ut under minglet idag. Har man ingen ros när minglet är slut, så är den här resan över. Försök njuta av den här tiden tillsammans. Gör det bästa av den. Vi ses lite senare. Hej då. Det här valet som ska göras idag kan ju verkligen bana väg för hela min framtid. Och fel val kan göra åt det andra hållet. Så nej... Det är spänt. Ja, hur känns det? Ja, det känns lite nervöst. jag har knappt ord just nu. Jag bara hoppas på att få fortsätta den här resan med dig. Just nu så känns det som att jag laddar upp för att springa ett maraton. Det är hög puls och... mycket som händer i kroppen. Om det skulle bli du och jag, när vi kommer hem,
Vad tror du då? Vi har ju tagit väldigt mycket, många steg på den här resan. Mm. Tror du att vi skulle ta ännu mer steg när vi kommer hem? Eller tror vi har nått vår maximum? Vad tror du? Alltså vad tror han att hon ska säga? Nej, jag tror faktiskt att när vi kommer hem, det blir ingenting mer. Alltså, det vi avrundar. Terminal 5, jag kommer att gå så, det går så. Vad tror han att hon ska svara? Det är klart, man gör ju om allting. Nej, jag tror att det här har varit en startsträcka bara. Mm. Och att den riktiga resan börjar när vi kommer hem. Mm. Jag har liksom försökt nu under dessa dagar tänka igenom egentligen alla vardagssituationer. För som du vet, jag är väldigt analytisk och på alla dessa plan. Och jag pratar både med min pappa, mamma och syster nu senaste dagarna. Hur jag känner. Ja. Det har ju varit... Ja, gud vad man har lärt sig mycket som person. Det har man ju verkligen. Vad man vill ha i sitt liv och vad man kanske inte vill ha. Jag känner jättemycket för det. Jag har ingen aning om vad han pratar om. Vad fan var det där? Jag vet inte. Det känns som att han sa ord bara. Det där var liksom... Han sa allt och ingenting. Ja, det var exakt. Han bara, alltså, vänta, det var bra det här, men vad gör vi då? Alltså, blir det, drar jag hem eller drar vi tillsammans? Eller vad gör vi? Sebastian, han har verkligen träffat mitt hjärta. Och det är upp till honom nu om han vill krossa det eller behålla det. Det här valet känns otroligt svårt. Mitt beslut är inte taget än, utan jag kommer verkligen låta minglet avgöra det hela. Och känner jag någon oklarhet när jag sitter med någon tjej så kommer jag ta upp den där och då, för att inför det här beslutet så behöver jag känna att det är helt glasklart. Hur mår du? Jag är ju nervös såklart. Det är ju... Ja, alltså det blir ju jobbigare detta varje gång. Mm. Det är mycket, mycket känslor just nu. Mm. Och... det känns ganska så tufft faktiskt. Mm. Men det jag har tänkt nu är väl egentligen så här... Jag vill väl reda ut liksom alla... Alltså rädslor och känslor jag har. För nu vill man ju... Jag måste bara säga. Hade jag varit Simon så hade jag velat fråga om den här situationen. 100%. För jag vill liksom veta så här. Vem är hon? Ja, vem är hon? Och vad är det här för skit liksom? Ja. Och jag vet, hade jag varit hon och han hade tagit upp det, vet du vad jag hade sagt? Nej. Jag hade bara, Simon, jag älskar dig. Och jag vill bara att oavsett vem du väljer så ska du veta hur det ligger till. Mm. Och inte att du ska få... Så att du inte seglar iväg i solnedgången med någon som redan har varit oärlig mot dig. Det är ju för att jag älskar dig. Boom! Oh, fy fan, vad är det? Kasta in mig bärs. Margarin i munnen, eller? All klarhet man kan till hemma. Jag vet ju att du har pratat mycket om liksom, att du är här, du kör ditt race, hela den biten. Mm. Men jag upplevde också lite grann att du slängde Matilda framför bussen. Jag vill inte älta bråket eller det här som... Eller jag vill inte kalla det bråk heller, för det blir en jävla han av en fjärde. Mm. Men det är så mer själva grejen. Liksom, varför sa du inte någonting till mig direkt? Jag måste ha en partner som vågar vara 100% ärlig och öppen med mig. Annars kommer en relation inte funka. Det jag reagerade på var ju på vår brunchdate. Mm. För då sa ju du namnet Matilda till mig. Mm. Och det hade inte jag ens vetat om innan. Just att du sa hennes namn då. Då upplevde jag lite att du slängde henne framför bussen. Mm. Vänta, håller han på att dumpa mig nu på grund av den här lilla Matilda-grejen? Du kunde ju även ha sagt typ så här: Simon, jag har en puck här på middagen, men så här, jag vill ta med dig i en rum sen. Bro, han käkar huggor om till middagen. Jag sa, nu är inte här för att lalla. Han vill svinga i bild. Han försöker svinga på allt och alla. Ja, ingen går säkert just nu. Och du din jävla, du idiot, kom. Du också, vad tror du håller på med? Vad fan, du bara, jag inte kram med dig. Vänta, så kommer han. Han har ballat ur alltså. Han har lite hybris. Han bara, nu är jag med. För nu är han vet. Han har lindat in de här som bacon runt sitt lillfinger. Han kan göra vad han vill. Nu har... Alltså det som inte han kunde göra. Han hade kunnat ställa sig mitt i konversationen, dra ner byxorna och bajsa på golvet så här. Och bara, nej, fortsätt prata. Vad sa vi? Just det, du kastade Matilda. Du kastade Matilda. Alltså, jag vet inte, men varför gjorde du det? Och tjejen hade ändå seglat iväg i solnedgången med honom. Förstår du? Och det vet han. Så nu, han är orädd. Nej, men det här är sjukt. Alltså han, har han tagit hästhormoner? Han har blivit helt, alltså han ballar ur. Ja, det... han ser åt kameramannen när han ska dra för varenda jävel. Du har fuckat upp honom. Ja, du tog en 38 avsnitt och växte upp. Han bara, jag kommer gå utan någon över. Stickar du bara utan någon över. Patrull! Du kunde upp någonting.
Jag kan verkligen inte läsa av Simon just nu. Jag vill ju detta så himla mycket och det kan inte bara ta slut här. Det hade känts så fruktansvärt. Jag mår jättedåligt om jag skulle såra någon person eller som du säger, typ kasta den under bussen. För att oavsett vem som skulle gå slutet så hjälper det ju inte. Bro, hon är stressad. Ja, nu är hon svingad. Goda råd är dyra som man kan säga. Ja, hon kastar ett sten i glashus här. Nej, nu hon måste trippa på tå. Ja, men hon måste spela det på att jag gjorde det för din skull. Alltså för att jag bryr mig om dig. Och oavsett vem du går hem med vill att du går med rätt. Ja, hon måste dra någon riktigt blödig. Jag gjorde det för dig och våra barn. Ja. För våra framtida barns skull. Det kommer inte att hålla hemma om du väljer mig för att de andra skulle vara dåliga alternativ, om du förstår. För då skulle inte det här hålla heller. Jag är så nervös att jag aldrig varit så här nervös innan. Det känns faktiskt skitjobbigt. Ja, men när det ändå kom på tal så kunde jag väl absolut ha varit mycket rakare och mycket liksom tydligare med att det absolut inte har betytt någonting för mig. Men samtidigt var jag också jävligt rädd för att bli dömd där och då. Så att så det enda liksom som jag har varit rädd för var ju så här hur du, alltså så här, om det liksom är så du kommunicerar hemma eller hur du löser det. Men bro, han kan inte lägga det här på henne. Nej. Alltså jag fattar ju henne 100%. Ja. Det är ju pinsamt och det är förutmjukande. Vad ska han förvänta sig? Att hon är ju sårad av hela grejen. Ja. Det här är inte hennes fel. Nej. Och hon har inga åtaganden. Nej, och man kan inte förvänta sig. Varför sa du inte? Men snälla. Så, jag hånglade på en app för 10 år sedan. Vad vill du göra? Mitt birth certificate, Nicky. Först han bara, hade du med på Instagram för 10 år sedan? Han bara, fan, jag tror jag bryr mig om det. Sen bara, varför berättar du inte? Du vet att jag bryr mig. Det är inte hennes fel. Nej. Det är konstigt där. En situation eller om det är en konflikt. Det är mer den saken än vad det här handlar om. Det här känns så sjukt svårt. Jag vet inte om jag fick så mycket klarhet i hur de faktiskt löser problem normalt sett hemma. Jag hade nog velat förstå mer hur hon tänkte. Jag känner mig sjukt osäker i mitt beslut för att det är en sån hårfin gräns mellan tjejerna och vad jag känner för dem, så att jag är otroligt rädd att jag har tagit fel beslut. Hur känns det? Nej, men jag håller på att dö. Hur nervös jag är. Ja, det var jättefint att prata med dina systrar igår. Vilken energi de hade. Men något jag tänker lite på där. Skulle det finnas plats för mig att komma in i din familj? För ni är så sjukt tajta. Alltså vi är ju jättetajta. Ja. Men vi alla är så öppna människor. Och alltså, vi alla drömmer om att den här familjen bara ska fortsätta växa. Mm. Men det var också en sak med dina systrar pratade. Om du vill ha det lugnt i vardagen eller om du vill ha mycket på helgen. Och då var det din ena syster där som nämnde att Chilera, du vill ha det mycket. Jag kommer ihåg att hon gjorde det tecknet. Vad menar hon med det? Är det att mycket ska hända? Jag försökte bara förstå det. Men jag tror det hon menar är nog att jag har alltid så någonting på gång. Det måste jag bolla i luften också för att du ska bli nöjd med mig. Nej, det enda jag vill ha av min partner är att vår relation och framtida familj kommer vara prio. Det har varit några gånger du tvekat lite på mig. Känner du att du har kommit förbi det helt? Jag har varit tveksam, men det har aldrig varit på oss. Nej, och på dig, utan jag har varit tveksam över om jag pallar den här känslomässiga berg-och-dalbanan. Mm. Sebastian grillade mig, stekte mig och men jag blev verkligen chockad. Jag trodde jag skulle få ett nej eller ett ja. Jag var inte förberedd på att jag skulle stekas till döds. Okay. Ja, det var en stabil grillning det där. Sen att han pratade i nattmössan, det är en annan femma. Ja, men ja, det var vissa grejer som han bara, din syster pratar om jag så här. Vad betyder det? Är det kratta mattan det här? Eller är det att vi ska liksom köra sådana massage? Jag fattade inte heller vad grejer. Alltså, sen är det så här. Man måste fatta i ett sånt här scenario. Och man frågar så här, finns det tid för mig? Hon kommer säga ja. Alltså han kommer inte. Vad ska hon säga? Jag ska bara, nej fan att du sa det. Det finns ingen tid för dig. Alltså det är inte så att hon kommer säga det. Nej. Så de här grejerna, alltså det blir bara. Han kommer få svar. Han kommer få de svar som han vill höra. Ja. Han måste, så här långt i programmet måste han redan ha tagit reda på de här grejerna. Ja. Han kan inte sitta i finalen och bara, hur kommer det bli mellan oss? Alltså tror du vi har något? Alltså det kan han inte dra nu. Nej.
Du skulle ha tagit någon gång när han plockade sallad och gjorde fastighetsförvaltning. Okej, så vi vet fortfarande inte. Vi vet fortfarande inte vilka som har fått ros, vilka som inte har fått ros. För det här programmet är lite otydligt. Men vi har kommit till bachelorfinal. Mm. Det är två tjejer för varje kille, så fyra tjejer totalt. Fyra ska bli två. Okay. Varsitt par ska segla nerför Kaknästornet. Vi vet, och vi fattar inte vem som fick ros. Nej, jag vet inte ens vilka som gick vidare. Så vi kommer ju se det. Vi kommer se det nu. Det är content. Ja. Vi kör. Hej Simon. Hej Malin. Välkommen. Tack. Hej Sebastian. Nu är vi här. Nu är vi här. På en magisk plats. Ja. Och idag ska du fatta ditt allra sista beslut. Mm. Och dela ut din sista ros. Ja, herregud. Ja. Hur mår du? Jo, det är nervöst. Man hade väl aldrig ens kunnat drömma om att man ska vara så här uppslukad av två så fantastiska tjejer. Det är så du känner? Ja. Ända sedan jag vaknade i morse så har jag mått lite illa. Det är mycket. Och tankarna går hejvilt och det går inte heller att gissa sig fram till vad som kommer hända idag. Vill du gifta dig med mig? Det vill jag. Sebastian friade precis till mig. Jag lovar att peppa och stötta dig genom alla utmaningar som du kommer gå igenom. Jag lovar att krama dig när du är svag. Jag lovar att delta i alla dina dansshower och skratta åt dina dåliga skämt. Utöver det så lovar jag även att se din familj som min egen och att bry mig om alla som du håller kär. Med det sagt så lovar jag dig evig kärlek och ber dig att minnas denna dag ifall du någonsin får några tvivel. Jag måste ge henne, det där var... Det där var brutalt! Jag sa ja! Jag gick också in mot skärmen såhär, jag bara... Alltså, det där var sjukt! Hon är väldigt vacker, den här Ida. Ja, alltså, jag vet inte varför... Jag tycker inte hon har tagit lika mycket plats som de andra. Nej, känner. Nej, det har hon absolut inte. Men om han inte väljer henne efter det här talet, brorsan, då jag vet inte, då är inte ens Gud kan rädda han. Då är det bara att låsa in dig på AstraZeneca i Södertälje. Nu kör vi. Det känns lite som domedagen just nu. Det här avgör ju lite hur kommande tid för mig kommer att bli. Jag och Sebastian har haft otroligt fina stunder ihop. Vi blev djupa ganska direkt och vågade vara sårbara. Och det har lett oss hela vägen hit. Jag känner verkligen att jag och Sebastian menade och att jag har tagit mig så här långt för att vi ska åka härifrån tillsammans. Och samtidigt så är jag livrädd att han ska lämna mig där och välja att ge den där rosen till Chilera istället. Okej, så det är hon och Chilera kvar i matchen. Vem tror du? Hon. Är det så? 100%. Jag är säker. Jag sa det här förra avsnittet också. Jag vet inte. Hon har inte gjort så mycket väsen av sig. Nej. Det är för att hon är inte den. Mm. Hon har spelat sina kort rätt, smart och berört honom långt in i hjärtat. Så jag tror tyvärr att Chilera kommer snubbla på mig. Alltså jag trodde Chilera hela tiden, men jag vet inte, jag blev lite osäker nu. Efter det där bröllopstalet. Det där bröllopstalet, jag hade för jävligt glömt bort det där bröllopstalet alltså. Och hur han reagerade. Wow. Just nu mår jag inte bra. Jag är så nervös, jag håller på att dö. Men samtidigt har jag hopp, jag har rädslor, alltså det är så mycket blandat. När jag tänker tillbaka till alla ögonblick jag och Sebastian har haft. Och de ögonblicken får mig verkligen att le. Och jag känner att wow, det här är verkligen någonting. Jag kan inte se det på något annat sätt än att det blir vi två. Det är väldigt taktiskt att de här sista mötena sker på en klippa. Fattar du om en kineer bara, du ska inte välja mig. Exakt. Kan du kolla, jag tappar en hårboll lite längre. Gå och hämta den. Vi ses, enkel biljett. Alltså när jag klev ut ur bilen, alltså det kändes på riktigt som att jag typ redan kände dig. Alltså på riktigt, för alltså, i slutet på din video
Du sa typ så här, om du söker någon, alltså om du söker kärlek så ta chansen. Det kändes som att du talade till mig. Så jag är här nu. Men du utstrålar sån trygghet. Det är en av egenskaperna jag verkligen söker efter. Den jag vill ta min första single date med är Chilera. Ja, det där också väger tungt. Ja, första singeldejten. Ah, aj, aj, det är spännande. Idag kommer jag verkligen blotta mitt hjärta 100% och ge det till honom. Och jag hoppas verkligen att han tar emot det och att jag inte åker hem med ett krossat hjärta. Om du är Sebastian, du måste välja. Ah. Chilera eller Ida, vem väljer du? Alltså jag hade valt Chilera för att... Alltså bara av det jag sett så har jag sett mer av Chilera. Så jag har inte sett så mycket av Ida. Nice. Båda är fantastiska. Ja. Men jag har fått en bättre bild. Eller en mer bild. Jag har fått en bättre bild av Chilera för jag har sett mer av henne. Ja. Men alltså. Skillnaden är också att de här har gått på. Alltså dejter och grejer. Alltså de har fått så mycket saker som de har gjort tillsammans. Så jag vet inte hur han värderar. Alltså det beror på vad han tänker liksom. Ja. Hej. Hej. Så fin. Tack. Hej. Hej. Gud vad vacker. Däremot såg hans blick där. När han kramade. Han var så här. Fuck. Alltså han hade lite den auran. Ja. Så här, för det här, alltså det här är... ett jobbigt beslut att leverera. Ja, det är lätt att säga här är rus. Ja, exakt. Det är svårare att säga hej då. Det jag såg i hans ögon, han tittade ner i backen och tänkte så här, att det såg, han såg tyngd ut av att krama henne. Ja. Jag kan inte ens förstå att jag står här med dig just nu. Ja, det blir jobbigare om man säger dig nu. Nej, bro, han är inte tillräckligt glad. Ögonblicket med dig. Nej, och våga öppna upp mig. Och våga känna. Och du har gjort det så lätt. För att du har så många fina egenskaper. Som har fått mig. Och känna mig så trygg med dig. Du ser ju skillnaden. Ja, ser du? Ja. Jag började den här resan. Med så gott som noll förväntningar. Jag hade fått upp ögonen för en kille som... verkade helt otrolig. Så jag tänkte att jag chansar. Jag hade dock aldrig kunnat tro att den killen skulle vara så fin och bara mer än vad jag någonsin vågat drömma om. Han bara, jag förstår. Jag håller med. Det är, jag är exakt. Tack. Han bara, vi har samma bild om mig själv. Gud. Jag vill tacka dig för den här resan. Det har varit helt magiskt. Jag trodde aldrig jag skulle stå här idag och känna så här starkt för dig. Jag ser verkligen fram emot att skapa fler. Nej! Säg inte fler mina! Jag kan verkligen se oss två. Nej! Pass. Det här. Islander, kan du ge mig en dricka på Nakva? Jag ber dig. Jag håller på att dö. Vänta, det här får inte hända. Nu måste han ju... Alltså, han måste ge jag den. Skiter om han vill ha den eller inte. Han måste ta den nu. Tack så mycket. Jag skiter i det. Okay. Han bara, vad kul att du kan se oss bli gamla. Men jag tror tyvärr du får bli gammal själv. Jag har... Vi kanske ses någon gång på ICA när vi är 70. Alltså, då är vi gamla. Vi ses. Eller vad menar Och hur den slutar här idag så vill jag tacka dig för hur du har fått mig att känna. Du har verkligen fått mig att känna mig trygg och sedd. Och just nu så... Ja. Alltså det är intressant det här. Oh. Det är inte vem han ger rosen till. För det är man åh, jag är så glad! Oh, du är... Det är den reaktionen. Oh. Det som är intressant. Det är inte den som... Det är inte den som får dödsbeskedet. Jag vet. Det är... Oh, fan, då kör vi. Det är så spännande! Du vill fortsätta vår resa tillsammans. Fast bara du och jag den här gången. Det...
vill verkligen jag. Jag vill bara tacka för att du är du. Du har en utstrålning som väldigt få människor i den här världen har. Du tar ett rum som ingen annan gör. Ingen lyser som du gör. Men bro, han kan inte säga så här. Han kan inte säga så här. Du är den vackraste i hela världen. Ingen lyser som du. Jag menar, Jeff. Ingen kan... Ja, men du måste gå upp. Och att det är omöjligt. Ja, gör det enkelt, säger jag, Chilera. Du är skittrevlig, men ibland jag stött mig för dig, valla. Gud, valla. Du är med dåliga, vi bara stiga ifrån. Och den här grejen har jag inte förstått. Sådär, men det räcker det med dig. Gör det enkelt, du har gjort 10 gånger med dig också. Han gör hopp. Han gör dem hopp. Jag är så glad att du verkligen tog... Nej, men det räcker nu. Och verkligen åkte på den här resan. För att få... För att åka hem. Jag var nervös. Till en början, när du träffade Simon. Att du skulle välja han före mig. Varför pratar han som Siri? Ja. Jag är jätteglad att du gjort det, Refa. Alltså han pratar som Siri. Ja, han är NPC. I Google Home. Det är 17 grader i Stockholm. I min natt är prognosen regn. Hon kan säga, hej Google, kan jag få en ros? Här kommer en ros från mig till dig. Men när sen tog beslutet att bara fokusera på oss. Så var jag väldigt, väldigt såld. Men sen så nyttjade jag mina 14 dagars ångerrätt. Distansavtalslagen. Bro, jag vet inte. Han har nästan in sig sår på båda två. Han måste ta hem dem båda två. Eller hoppa från bergen. Alltså hur ska han kunna säga nej? Han kommer stå där och bara. Han står med chileraren. Så Ida, kom in. Jag har stått här mellan valet och kvalet. Och jag vet nu att jag har gett er båda hopp. Och att vi ska bli gamla hopp. Så jag gör så här istället. Och så slänger han sig. Eller så här, om ni båda kan tänka er. Har du varit i Saudiarabien någon gång? Jämna och ojämna veckor, har ni hört om det? Jag har en kompis som heter Masoud, han kan fixa. Varannan vecka. Men det är som att produktionen kommer bara, idiot, du ska kasta en av de här. Sluta driva så mycket med dina fucking komplimanger. Alltså, båda de här tror nu att de kommer bli valda. Ja. Hade jag hört det här, jag hade bara, åh, det ska bli så vackert. Hur ska han säga nej till någon? Allra första kvällen, när du kom där, på röda mattan, kände jag att det var någonting extra direkt, någonting i luften. Men det visade sig vara att jag har fisit. Nu är det slut. Jävla kompiskoppling, Knebo! Det var så naturligt direkt, som att vi hade pratat. Men gud, vad är det här? Kände jag att min magkänsla... Den sa mig rätt. Nej, alltså jag kan inte kolla på det här. Jag kan inte kolla på det här. Den som inte får ros kommer knivhugga honom i halsen. Vad sa du? Vänta, va? Inte ros? Direkt! Det här är skittaskigt. Bror, alltså hon tänker nu så här, vilken färg ska vara på huset som vi köper? Våra barn, vad ska han heta? Rasmus eller Elias? Alltså hon är så långt borta nu. Alltså hur kan han bygga upp det så här för att säga nej? Jag kommer aldrig glömma. Det räcker med det! Bror, jag kan inte, jag måste pausa. Var har köpt den här boken? Han gick på internet. Vår första dejt. Du var magisk. Jag kände direkt att den var alldeles extra. Vad står det du? Ja, just det. Sen, det var bra. Vi och jag, du, ja, exakt. Men det vill säga att du ska hem. Alltså, han har nästan in sig i hörnens fucking hörn. Fy fan. När vi kunde landa i lite djupare diskussioner. När du öppnade upp dig om jobbiga saker du har gått igenom i ditt liv. Där och då kände jag att den här tjejen, hon växer inte på träd. Men du vet också att jag har tampats med mina känslor i detta. Att det varit många tjejer jag har känt för. Jag inte vet. Många tjejer jag har hånglat med. Jenny Fyverkeri. Att exakt vad jag ska göra eller hur jag ska känna. Men det har också
funnits en annan tjej med i bilden. Jag har varit tufft. Jag har verkligen behövt fundera. Tagit mig tid. Säg det! Kom till skott! Det här är det tuffaste beslutet jag tagit i hela mitt liv. Och jag tror någonsin kommer att ta. Mitt beslut som jag landat i. Okej, tror du fortfarande att Dida? Ja, 100%. Jag är helt säker. För mig är det 50-50. Alltså. Nej, jag är säker. Det är hans blick när han kollar på Shilera. Ja, det är den enda. Det är den enda. Är att inte ge dig den sista rosen. Ah! Hon bara, mamma, det är okej. Kom, det är okej. Bror, hon har trampat bajs. Hon har mockat skit. Hon har klappat häst. Bror! Fy fan. Hon viskar nu. Om inte jag har 50 lax på mitt konto inom 40 minuter. Hon bara, mina kusiner kommer ta hand om det. Att såra Shilera, det var verkligen hemskt. Alltså jag kan inte något annat än att vara så glad för din skull. Och för Idas skull just nu. Att Shilera, trots att hon inte fick en ros, önskar mig och Ida lycka till. Det säger så himla mycket om Shilera, hur fin hon är. Nu kommer jag någon så jävla lycklig. Det vet jag. Varför känns det som att han skådespelar? Jag vet inte fan alltså. Det är så konstigt. Det här är sjukt det här. Precis. Kanske. Kända. Det ser inte genuint ut. Jag är sårad och ledsen. Och sen såklart är jag lite besviken över att det kanske inte blev som jag hade tänkt mig. Vi måste ge till Shilera ändå. Hon krigade tappert. Ja, faktiskt Shilera. Fantastiskt. Kan inte vara lätt att snubbla på mållinjen. Bra jobbat. Okej, nu är det dags för Simon. Vänta då. Jag tror vi att vet du, det är Matilda eller Nora eller Elvira. Nej, det måste väl Elvira kvar. Ja, där är ju Matilda. Ja, så att, det, jag antar att han har tagit Elvira också. Fast jag vet inte. Nej, vi får se. Hej. Jag vet inte ens var jag ska börja. Vi har haft ett sånt sjukt äventyr. Det jag älskar mest med dig är nog din spontanitet, din energi och ditt driv. Det jag ser upp till mest med dig är nog den empati och glädje du sprider kring dig var du än går. Det betyder så himla mycket för mig, för oavsett vad vi har hittat på så har jag kommit hem från varje dejt med ett leende på läpparna. Sen vill jag också flika in den där gången jag berättade för dig att Matilda har med din kompis är nappa. Kommer du ihåg det? Bra, okej, bra. Vi fortsätter. Det är de två också. De har haft triangeldrama. Hon bara, jag har en tigre om Matilda som jag berättade för dig. Hon har till och med varit med Ankan också. Bara så du vet. Alltså jag vill inte påverka. Hon bara, jag vill inte säga någonting. Men jag har läst på Flashback. Jag tycker det är bra för att veta att nu ska ta det beslut. Du har verkligen fått mig att tro på mig själv. Och tro på kärleken. Och tro på ett oss. Nej, hon lägger den. Hon lägger den bra. Det där är taktiskt. Du har fått mig att tro på mig själv. Ja, det där. Näckligen. Nu, han måste revidera sina beslut. Ja, 100%. Men vem tror han tar då? Jag tror att han tar Elvira. Jag också. Det är hennes första dejt. Första dejt. Alltså hon har varit så självklar hela vägen. Det finns en anledning till att de frågar i den här Pandoras ask. Ida, känner du dig själv? Eller vet hon, Elvira. Exakt. Känner du dig självklar? Exakt. Det finns en anledning. Jag vill spendera varenda sekund och minut tillsammans med dig. För hos dig så känner jag mig trygg. Simon, jag är så kär i dig. Och om jag skulle få mitt hjärta krossat... Så kommer jag trycksparka dig ner på bergen. Så kan du kolla ner mot havet. Se hur fiskarna är. Jag är ett nervvrak just nu.
Tack för att du fick mig att tro på kärleken. Jag har faktiskt inte förberett det här någonting. För att jag vill... What the fuck? Jag har faktiskt inte förberett det här för att ta det ganska oseriöst. Skulle du... Var det där för det? Hon har haft värsta talen. Han bara... Jag har inte alltså gjort någonting. Jag var festa igår, det var blev fett sent, jag svär. Jag sov i 3 timmar. Jag var på Rådhus bargatan och var sån gärda och alla. Men ja, du ville rosa dig. Stick. Ja, du vill veta vad jag tycker. Ja, det är det ska hända. Du var min första trygghet i det här äventyret. När du kom ut ur bilen på ankomstdagen så tappade jag orden helt. Dels för hur vacker du var. Men... också för att det var det enda ansikte jag kände igen. Och det är ett ansikte jag har velat träffa och lära känna väldigt länge. Och jag har fått se sidor hos dig som jag tror jag aldrig har sett hos någon annan person någonsin. Du har verkligen utmanat så mycket rädslor för att få umgås tillsammans med mig här. Och jag är så imponerad över dig och vem du är. Och... alltså det är få människor jag skrattat så mycket tillsammans med som med dig. Och det är det absolut viktigaste i en relation tycker jag. Att man skrattar och har kul. Jag har aldrig någonsin varit så nervös i mitt liv som när jag stod där på ankomstdagen på röda mattan. Bror, vad är det här? Vänta på en bil. Han bara, ett tag. Han har modifierat dem bara. Vad är det för kontroll-C, kontroll-V? Men... jag ser hans ögon. Ja, det är alltså Elvira. Ja, man ser det. Det är som är lite synd. De borde ha haft båda bredvid varandra och sen får han välja. För att det, man ser att en ska få ett dödsbesked och den andra ska få sin livskärlek. Det är så tydligt. Men hör någonting helt annat mot asfalten. Och vrider mig om och ser dig på en vit häst. Jag blev verkligen helt tagen. Och det var inte bara av hästen utan... jag blev helt tagen. För hästen var skitsnygg. Jag ska, han är en komiker. Han bara, det var inte bara hästen. Jag blev tagen av. Och också din energi när du sprang fram till mig på röda mattan. Ja, alltså den här resan var så stor för mig. Och du har ju varit en av de viktigaste delarna i den. Det är därför vi står kvar här. Du och jag. Jag kommer aldrig glömma vårt första prat vi hade på det första minglet. Att du egentligen hade lärt känna mig hemma i Stockholm, men nu när du ser mig här så måste du åka hit och hämta hem mig. Den inställningen tyckte jag var helt fantastisk och det säger mycket om dig som person. Du vill mycket i livet, men du gör det också med respekt mot alla runt dig och där känner jag att du och jag är väldigt lika. Och jag... förutom mot Matilda när du kastar henne under bussen. Känner väldigt starkt för dig och du har verkligen alla egenskaper jag söker som partner. Det är klart! Ah, nej, jag sa till Matilda nu. Nej, va? Men det är så svårt att hålla koll för de båda är superblonda. De har samma klänning, superblonda och allt och filmar bakom. Jag fattar ingenting. De två betalar själv på klänningen. Han bara, vänta, inte det är samma person? Ska jag inte ta med mig båda? Vänta, han säger till henne att hon har alla egenskaper. Ja, vänta, vi ska spola det här är det sjukaste jag har varit med om. Känner väldigt starkt för dig och... du har verkligen alla egenskaper jag söker hos en partner. Men jag har ju också dejtat andra tjejer som också har varit helt fantastiska. Och även de har haft allt jag söker hos en partner. Det känns lite speciellt. Exakt. Det är över. Han tog ner henne sådär. Upp och pang, ner som en pannkaka. Bara så du vet. Det finns 18 andra som det. Bara så du vet. Och det ska komma till Hanfa, ett... nej, det var så här, du är det vackraste jag någonsin har skådat. Ja. Och sen hon bara, Så där bara, men, bara så du vet. Det finns 18 andra som också fyller samma funktion. Det jag kommer gå på idag är helt och hållet vad mitt hjärta känner. Åh fan, jag tror att jag ska gå på sin bokföring. Och det känns väldigt rätt. Du är en bland de mest fantastiska tjejerna jag träffat. Men mitt hjärta slår hål för någon annan. Så jag kommer inte erbjuda dig min sista ros. Fan vad sjukt om han hade bara, men om du inte hade hånglat med Joppe på en app, då hade det här sett annorlunda ut. Jag pratade med Joppe. Han har berättat allt. Han har berättat allt, jag vet vad fan han har gjort.
Okej, så jag vet inte vad som vi sa, Ida och Elvira. Nu undrar jag två saker. Jag trodde vi skulle chillera. Ja, nej, men jag övertygade inte. Ja, du hade rätt. Men jag har en fråga. Vad hänt, vad är status nu? Jag vet inte. Inte fan. Jag tror Sebastian är fett singel. Min mage, jag tror det. Jag vet inte varför, men jag tror det. Och om han inte är det... Det funkar inte med jobbet. De fick inte till dem att AstraZeneca. Han var tvungen att lämna sig. Men, för de här tjejerna har ju bara sett det de har sett. Nu har de sett programmet. Förstår du det? Att Ida går hem och de tänker... De har sett alla de här. Ja. När han har sagt till den andra. När han har sagt exakt samma sak som han har sagt till henne. Han berättar för de andra, men det är det jag vill ha. Sen bara, nej, tyvärr, fick du se det. Det är fan sant alltså. Så idag kan det vara så att jättemånga är slut. Eller två par i alla fall. Förstår du om de är ett par? Och sen de går hem och sätter sig och kollar på hela säsongen av Bachelor tillsammans. Och hon ska kolla när han har ont i nacken och jag håller fest och fyrverkeri och säger du berör mig i hjärtat 40 000 gånger till 40 olika, oh my god. Men alltså såhär, man undrar ju såhär, alltså, hur funkar, de är i en bubbla nu, när de kommer hem, vad händer då? Ja, det är skillnad, det är som när man är utomlands, sommarfling när man är uppe på semester. Men... sommarfling, där är sommarfling. Men de bara bråkar på planet där, de går skilda vägar direkt. Men det här är vad jag tänker. Ida. Och till Sebastian menar jag. Om Ida fortfarande är tillsammans med dig efter hon har fått se allt som har hänt på den här resan, Agilos, Magilos, allt. Nacke, berör mig i hjärtat och han har varit en gabba på höger vänster. Vilket är hans roll i det här programmet, missförstå mig rätt. Men om hon fortfarande är med honom efter det, när Knem och gift dig. Då det betyder hon är beredd att gå in i döden för dig. Och, och till och med genom döden och sen döden en gång till. Så att, då är det en bra tjej. Men jag vill också säga, jag är en kille som tror på kärleken i slutet av dagen. Jag tror att, alltså, känslan är att det är svårt för folk att hålla ihop efter sådana här program. Det går inte, tror jag, om jag ska vara helt ärlig. Det är ett fucked up sätt att träffas på. Ja, men sen också, det, maktbalansen är helt snedvriden. Ja. Jag tror att de också säger, de kan ju också få känslor av grejen att det är de, alltså det blir tävling, förstår du? Vilken resa alltså. Men det är där vi kommer att avrunda. Vi vill tacka alla som har kollat under de här veckorna. Gör det redo för Bachelorette. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Eller ska vi reagera på Bachelorette? Vad tror du de tycker? Ja, men jag tror att vi ska reagera på Bachelorette. Men kommentera om ni vill, annars gör någonting annat. Vi spelar pingis. Vi kan vara så att vi dyker upp ett specialavsnitt på tjejerna och avslöjar allt också. Vad du bjuder på grejer. Ja, men vi får se på bra. Utan presentation. Jag är givmild. Är det så? Vi får se. Den som lever får veta. Så prenumerera på kanalen så ni inte missar någonting. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses. När vi ses. Motherfucker! Hej, hej! Okej! Okej, jalla, rätt!